årets Nobelpris då i fysik handlar om att man har mätt att universum tycks expandera allt fortare. Man säger att det accelererar. Och det, med det menar man att rummet genomsnittligt blir större och större, vilket betyder att avstånden mellan galaxerna genomsnittligt ökar, och det ökar allt fortare. Och det här är väldigt överraskande. Därför att gravitation har en tendens att klumpa ihop saker och ting. Men det här är något som får universum att sätta sprätt på. Och det brukar man kalla för mörk energi det här. Fast det är bara ett fint ord för man inte vet vad det egentligen är. Det borde nog heta, om det skulle ha med ordet energi att göra, osynlig energi. För det är någonting som vi inte kan upptäcka med elektromagnetism. Alltså det är inte från som är ljus, det absorberar inget ljus. Och det reagerar inte på någon annan växelverkan, alltså någon annan kraft än gravitation. Det tycks bara ha en inverkan på gravitation, och det tycks funka som en slags antigravitation. Att det sätter för saker och ting att röra sig bort ifrån varandra allt fortare idag. Och det var ju total överraskning när det här skedde. Och det här kom man på genom att titta på supernovor utav typ 1A. Men det är ju lite vågat Nobelpris det här. Därför vet vi ju inte vad den här mörka energin är. Och vi vet inte vad den har för egenskaper, mer än att den just nu tycks sätta sprätt på saker och ting. Vi har ingen fysikalisk idé ens, eller bara väldigt spekulativa idéer till vad den här mörka energin skulle vara. Så vi vet ju inte om så småningom den här mörka energin avtar. Om den inte gör det, då skulle universum fortsätta accelerera i all evighet, och det betyder att allting så småningom skulle bara försvinna från varandra och allting skulle bara bli ett kallt mörker. Men det vet vi inte riktigt säkert om det är på det viset, därför att säg att den här börjar försvinna, den här mörka energin. Vi vet ju inte vad den har för egenskaper. Det skulle också kunna vara så att Einsteins teori som man använder sig för det här, för att förklara allt det här, att rum är plastiskt, att rum expanderar, i en följd av Einsteins relativitetsteori, den kanske inte är riktig på de här stora skalorna. Och man har spekulerat om att det kanske är så att det behövs en annan teori som inte känner till för att förklara det här. Och då kanske det inte alls är så spektakulärt så att universum accelererar. Det vet vi inte heller. Men den här accelerationen har också fått stöd från andra mätningar. Till exempel den kosmiska bakgrundsstrålningen. Hur den ser ut och detaljstudierna av den med de senaste satelliterna ger också en indikation på att universum accelererar. Och de här supernova-mätningarna och bakgrundsstrålningsmätningarna, de är så att säga, de är väldigt olika till sin natur och ger olika typer av både kvalitativ och kvantitativ evidens att man är någonting på rätt spår. Och det är väl just det här att man har fått flera olika indikationer på det som man först upptäckte med supernovorna som gör att man ger ett Nobelpris. Att universum expanderar, att det observerbara universum, att den delen vi kan mäta på expanderar, råder det inget tvivel om. Därför att man kan idag med de nya teleskopen som till exempel Hubble-teleskopet se att universum expanderar och att universum ändras, att universum har en utveckling, att universum har en evolution. Man ser att tidigare så fanns det små skruttiga galaxer som senare slog samman till stora galaxer, de vi ser idag. Utan man ser verkligen att universum såg annorlunda ut tidigare än vad det gör idag. Och med nästa generations teleskop, teleskopen som kommer efter Hubble, James Webb-teleskopet, så kommer man till och med kunna se de första stjärnorna tändas som var ett par hundra miljoner år efter Big Bang, då universums födelse för 13,7 miljarder år sedan. Och se de första galaxerna, de första byggstenarna till galaxerna bli till. Utan vi kommer alltså inom en generation, inom kanske 10 år, att kunna kartlägga i princip då, med grov upplösning, hela det observerbara universum. Det som är möjligt att se, och så långt man har sett, det är att man kan se den kosmiska bakgrundsstrålningen som var för 380 000 år efter Big Bang. För innan det så var universum ett ogenomskinligt plasma. Om vi går bak i tiden så att universum kontraheras, så pressar man ihop all materia. Om man pressar ihop materia så blir det varmare. Det vet var och en som har pressat ihop luft när man pumpar ett cykeldäck. Och när det blir varmare så blir allting till en smet tillsammans. Och det blir till sist så varmt så att det blir som i solen, så att allting blir bara
ett ogenomskinligt plasma. Det ser ut som att vara inne i solen helt enkelt. Överallt i hela universum. Och det som blev kvar då det här plasmat svalnade av, då de första atomerna bildades, de första väte- och heliumatomerna, för det fanns inga andra atomer. Det blev då ljus som inte kunde reagera på de här längre. Och det är det ljus man upptäcker då med de här satelliterna som står för den här kosmiska bakgrundsstrålningen. Så längre än så går det inte att se i princip med ljus. Men det betyder inte att det inte finns andra energiformer som man kan se och indirekta konsekvenser man kan se. Vi kan se också att tidigt under universums första minuter så bildas de första grundämnena, kärnorna till grundämnen, väte och helium och lite spår utav tyngre grundämnen som litium. Och det kan vi räkna ut hur mycket det var, borde ha varit i våra modeller. Och så kan vi titta ut i universum, finns det så här mycket utav det vi förutsäger? Det borde finnas ungefär 25% i vikt och helium och någon bråkdel utav procent av litium. Och några ännu pluttigare bråkdel utav procent utav några andra tyngre grundämnen. Och så tittar vi ut i universum och så finner vi just det. Så då tror vi att rätt god koll på hur universum såg ut under de första minuterna. Genom att vi indirekt kan se det. Men det är också så att under de första minuterna så bildades då neutriner. Och det är det man kan hoppas så småningom att detektera. Neutriner då som bildades ungefär som det första ljuset bildades under universums väldigt tidiga skede. Då. Och man kan till och med hoppas att någon gång långt i framtiden, eller förhoppningsvis inte så långt i framtiden, skulle kunna upptäcka gravitationsvågor som eventuellt bildades. Universum var 10⁻⁴3 sekunder gammalt. Men det är lång tid kvar. Utan med ljus kan vi se till universum var 380 000 år gammalt. Einstein utgick från att ja, stjärnhimlen ser ut som den gör. Den har väl alltid sett ut så. Så han ville ha ett statiskt universum. Och för att fippla med det här så gick det inte ihop med hans ekvationer. Så han var tvungen att fippla med dem och lägga dit en extra konstant. Den här kosmologiska konstanten som fungerar som en slags antigravitation. För att balansera de här då. Så att det blev statiskt. Men sen 1929 så visade Hubble då att ja, det finns, och då hade man kommit på att det fanns andra galaxer. Och de här galaxerna tycktes röra sig längre och längre bort ifrån. Einstein gjorde den första kosmologiska modellen som var en statisk modell. Men nästan samtidigt så fanns det en annan person som hette De Sitter som visade att även om universum var statiskt så kunde det se ut som det accelererade. Men under 1920-talet så började flera andra fysiker som Friedman och i Ryssland och Lemaitre, en präst, titta på andra modeller och började ändra på den här kosmologiska konstanten och ta bort den som Einstein hade gjort. Och då fick man förutsägelsen att om den inte precis tog det här värdet som Einstein hade sett, då skulle universum bli instabilt. Det skulle börja ändra på sig, det skulle accelerera eller det skulle till och med börja kollapsa om man började med ett statiskt tillstånd. Så sen på 50-talet så hittade Hoyle på ett steady state universum, ett stabilt universum där materia hela tiden skapades. Så att det skulle se ut som universum expanderade, fast det egentligen alltid gjorde samma sak. Men den föll ju i träda, den modellen, i och med att man upptäckte den här bakgrundsstrålningen som en fysiker som heter Gammon hade faktiskt förutsagt på 40-talet redan. Och det ledde till Nobelpris då, lite senare. Den upptäcktes 1964-65, den här bakgrundsstrålningen av Penzias och Wilson då. När man fick kvantmekaniken så hade man ju en teori mot mikrokosmos. Och allmän relativitetsteori är ju en teori om makrokosmos, om det stora då. Och man ville ha en förklaring. Så man ville ju förstå också hur gravitationen fungerar på mikroskopiska skalor. Man ville ha en kvantgravitationell teori. Och då har man försökt med, och även jag har försökt med det. Ja, fast jag har inte försökt lika länge då. Därför att det har försökts innan jag var född. Utan vi är uppe i en 60 år nu som man har försökt producera en kvantgravitationell teori. Men ingen har lyckats hitta en konsistent teori som alla är nöjda med. Ingen har hittats. Sen så finns det ännu mer ambitiösa försök där man inte bara försöker kombinera gravitation med kvantmekanik utan man försöker förstå alla krafter på en gång. Och ett sådant försök är ju strängteori då. Men det finns alltså separata, flera separata försök att kvantisera gravitationen strängteori.
Utan strängteori, inte som en del strängteori tycker jag säger, the only game in town när det gäller kvantgravitation. Det är helt fel. Utan det är överdriven PR från en viss grupp. De ska få göra sin grej, men det finns andra försök som också har rättighet att göra sin sak. Ingen av de här har tyvärr då egen hjälp utav observationer och experimenten. En förhoppning är att man ska hitta ledtrådar ifrån Big Bang. Att genom att observera det riktigt tidiga universum så kan vi se indirekt evidens för ledtrådar för hur det här skulle pusslas ihop. Då. Men än så länge har ingen hittat några konkreta ledtrådar som i någon större utsträckning begränsar de här teorierna. Man tittar också på situationen nära svarta hål där gravitationen är extrem för att försöka hitta ledtrådar till hur vi ska gå vidare med de här teorierna. Man har lyckats halvdant att producera kvantgravitation, nämligen att ta att man bara kvantiserar gravitation men inte materia och gör kvantfältteori i krökt rumtid. Man brukar prata om bjälken i Guds öga, och det är liknande för Einsteins ekvationer, att Einsteins ekvationer utan materia är renodlat geometriska. Det är bara enkla antaganden som ligger bara. Det är bara rumtidsgeometri som beskriver dem. Medan högerledet är den materia man ska stoppa in i ekvationerna, och där man inte har en fundamental beskrivning utan materien, utan det är lite fulare. Man måste liksom ha en modell för hur materien ser ut som man stoppar in där för att visa hur materia kröker rum och tid. Einstein gillar inte riktigt det här med hur man behandlade materiebiten. Han ville ha en teori som beskrev allt helst med geometri, inkluderande materien. Men det lyckades han aldrig få fram. Det gjordes försök på det lite senare där man ökade antal rumtidsdimensioner utan en som heter Kaluza och en som heter Klein som är svensk fysiker. Där man ökade, la till en rumsdimension, och man gjorde det så kunde man få ihop gravitation och elektromagnetism. Så när man gick från 5 till 4 dimensioner då fick man gravitation plus elektromagnetism plus ett fält till som man inte visste vad man skulle göra med. Och det här låg till grund senare för de försök Einstein hittade på för att försöka förena gravitation och elektromagnetisk teori. För det var de enda krafter man kände till då. Sen så dyker den här svaga och starka kärnkraften upp. Och då blev det än svårare. Och då var det ju lite kanske förfelat det som Einstein trodde. Men inte desto mindre så var de här första försöken med att utvidga antalet dimensioner och spekulerande fysik. Det var det som ledde vidare, och drömmen att få en förklaring till allting i en enda teori, i ett enda ramverk. Det är ju det som ligger till grund för strängteori senare idag. Men det är ju så att ingen ny fysikalisk teori som har varit framgångsrik har kunnat tagits fram bara med spekulation. Utan för varje framgångsrik teori så har man haft empirisk evidens. Man har haft empirisk, alltså observationer och experiment som har hjälpt den på traven. Det gäller både för relativitetsteori och kvantmekanik. Men det har blivit allt mer svårt att hitta experiment som kan ta oss bortom de skalor som vi har utforskat. Och det behöver vi göra på något lurigt sätt då. Och vi vet inte riktigt hur vi ska göra det då. Så vi är ett problemstadium här i fysikens utveckling när det gäller och utveckla fysiken mot en enhetlig teori. Men det betyder inte att fysiken som helhet står still, utan det finns ju en fantastisk utveckling inom fysik när det gäller att utöka antalet tillämpningar utav det vi känner till. Och det är där mer och mer utav fysikforskningen hamnar idag, och det är där jag också tror att det kommer hamna så än mer, där man söker bättre sätt att använda det vi känner till och utöka deras tillämpningsområden till nya tekniska applikationer och nya fysikaliska applikationer. För det finns massor med olösta problem. Inte desto mindre så tycker jag det är ett ganska vågat Nobelpris. Men jag är ganska nöjd att man har gett Nobelpriset till det här. För att det är ett Nobelpris i kosmologi, och kosmologi sysslar jag med. Så det är väldigt intressant att kosmologi uppmärksammas på det här sättet. Så jag hoppas att även i framtiden att kosmos fortsätter att överraska oss, och att det finns flera nya upptäckter vi kan göra i framtiden.